Varmt välkomna, damer och herrar, till med stor sannolikhet den akademiskt minst kvalificerade föredragshållaren. Det försvann mina anteckningar också. Ja. Jag stod och rensade min svärfars hängrännor på landet när jag tog emot ett samtal om att hålla en kulturarvsmonolog här idag. Och jag kan redan nu avslöja att den kommer vara till förväxling lik mina vanliga författarframträdanden. Till besvikelse för eventuella groupies som kanske var på Gubbängen här för några veckor sedan. Niklas Natteraget är jag. Det är ett namn jag är född med. Och till alla er som är deprimerade över de PISA-resultaten som strömmar in här på årlig basis så kan jag berätta att när jag var ung och folk frågade vad jag hette och jag berättade det så kände de igen det här namnet. Men det var tidigare. Jag brukade få höra i regel, ja just det var ni som dödade Engelbrekt. Vad kul. Det har jag läst i skolan. Men i nuläget så brukar jag få frågan, men vad kul. Har du hittat på dig själv? Vad fint. Och det har jag inte. Jag var ett ganska ensamt barn, delvis till följd av namnet. Man fick höra en del på skolgårdarna, kan jag berätta, dygnet runt. Det var alltid så här, många lustigkurrar som kunde improvisera på det här temat. Och jag började läsa mycket i låg ålder. Och för mig var det fantastiskt, för när jag läste kände jag mig aldrig ensam. Så från väldigt unga år så tänkte jag att författare, det är ju det finaste man kan vara. Ett sällskap åt någon som inte har något. Och jag ville alltid bli det själv i hopp om att någonting jag skrev en dag skulle kunna betyda lika mycket för någon annan som så många böcker hade betytt för mig. Men det var väldigt lätt att undvika att läsa, eller förlåt, att skriva. För att jag var väldigt rädd för att det enda jag skulle åstadkomma var att bevisa att den här drömmen var bortom räckhåll för mig. Och att det skulle tvinga fram en väldigt påfrestande omdefiniering av hela min identitet. Så det var mycket lättare att gå runt och låtsas vara författare än att faktiskt skriva. Och första gången jag försökte mig på det här så gick det heller inte något bra. Jag skrev en självbiografisk, så här lite, ja men ni vet, debutroman, formulär 1A. Vagt självbiografisk, ung man i stan, dricker mycket. Med äventyr. Och inte nog med att jag tyckte att det jag hade skrivit var i särklass uselt. Jag insåg också att jag uppskattade inte ens den här genren av litteratur. Jag gillar inte ens Jack Kerouac eller Ulf Lundell. Så jag insåg till min skam att jag som alltid har läst som eskapist hade förvandlats till en skrivande narcissist. Väldigt knäckande. Så att jag la det här på hyllan och sen blev det inget skrivet på väldigt länge. Tills jag en dag drog mig till minnes en serie, om ni minns, från 90-talet som heter Arne Anka. Kommer ni ihåg Arne Anka? Arne Anka var en plump anka som gled runt i Stockholms uteliv och filosoferade över samhällstillståndet. Charlie Christensen som tecknade Arne Anka var också en stor Bellman-beundrare. Och mitt i alla de här äventyren så kunde det dyka upp en av Fredmans epistlar illustrerad. Vilket ju ingen hade bett honom om. Och säkert ännu färre uppskattade. Men jag tyckte att det där var intressant. Så jag gick iväg, kanske 14-15 år gammal. Och köpte mig min första skiva. Som var Fred Åkerströms Vila vid denna källa. Och sen sprang jag iväg till mitt högstadiebibliotek. Och försnillade en Bellman-antologi. Och lärde mig att spela gitarr med hjälp av ackordanalysen i den här boken och den här skivan. Vilket är ett väldigt dåligt sätt att lära sig spela gitarr på. Så att just den här perioden, man är ju liksom fast i den musik som man lyssnar på i den här formativa åldern. Den blir man ju aldrig av med, utan den lyssnar man på genom hela livet. Och för mig blev det här Bellman-tolkningar av alla dess slag. Så just den här eran i svensk historia kändes kanske inte lika exotisk som många andra när jag väl började fundera på vad jag skulle göra. Och ju mer jag tänkte på det, oj nu hände någonting, så kom jag fram till att
Det är klart att man kan skriva en bok om svenskt 1700-tal utan att göra någon research överhuvudtaget. Och orättvist nog så spelar det inte någon roll för bokens kvalitet på det viset. Att, om vi menar underhållningsvärde med kvalitet. För jag menar, all historia är bara mervärde, det är ju ingen fackbok. Och ingen kommer tycka att det är en strålande bok bara för att jag har gjort mina läxor om karaktärerna är tvådimensionella eller handlingen dötrist. Men jag kom ändå fram till att den minsta gemensamma nämnaren för all litteratur som jag verkligen har förälskat mig i hela mitt liv är att den är överarbetad in till sinnessjukdomens gräns. Från Tolkien, som väl var min första stora läsupplevelse, den här konstiga Oxford-professorn som tycker att det är av yttersta vikt att hitta på inte ett utan tre olika elviska språk med fungerande syntax och hyggligt vokabulär. Bara för att det är viktigt för honom. Och allt det finns ju med i Tolkiens appendixer. Och inte ens jag som är superintresserad av Midgård tycker att det är det minsta intressant. Men för honom var det jätteviktigt. Cormac McCarthy lärde sig enligt legenden spanska bara för att komma åt källmaterialet till Blood Meridian, som är en annan av mina favoritböcker. Och mer än något annat så var min stora inspiration en bok som heter Rosens namn som kom 1980 av Umberto Eco. Har ni läst den här boken? Ni som inte nickade nu får skämmas och springa iväg och åtminstone se filmen med Sean Connery som också är alldeles över. Och hemligheten med Rosens namn var att Umberto Eco var ju inte någon underhållningsförfattare överhuvudtaget. Han var ju en spränglärd akademiker med medeltidens världsbild som stora fokus. Och smög liksom in den här historielektionen i en bok som för mig var ett så här sprakande äventyr när jag läste den som ganska ung. Seriemord i ett medeltida munkkloster. Fantastiskt. Och sen många år senare så läste jag om den här boken och då fanns det en ny botten där. Som handlade om just katolska kyrkans världsbild och om humorns ställning inom religion. Och hur det här blev en fråga på liv och död under den period. Så jag tänkte, ja. Då får jag väl försöka göra det bästa av den situationen. Och göra som alla andra, det vill säga mina läxor. I samma veva kom jag ut och läste en ganska syrlig krönika i Dagens Nyheter. Som skrevs av Jonas Tente. Giftig ofta, som ondgjorde sig över att det verkar som att inte bara svensk film var lågbudget utan även svensk fantasi var liksom lågbudget till sin natur. Det var bara duggregn över Medborgarplatsen i samtiden, vad man än läste. Och tv-serien Game of Thrones hade blivit en stor grej den här tiden. Och jag kommer att läsa ett personporträtt över George R. R. Martin i New York Times. Han var ju en tv-manusförfattare från början som bland annat låg bakom den här Skönheten och odjuret, en av svenska 80-talets stora, Ron Perlman och Linda Hamilton i kloakerna under New York, tror jag. Hans stora problem som manusförfattare var att han skrev sitt manus och sen kom någon tillbaka och sa: George, du kan få ett fältslag eller drakar, men inte ett fältslag och drakar. Det går inte. Vi har inte råd med det. Och när han väl började planera sin stora romansvit så var utgångspunkten att nu ska jag få allt jag vill ha. Och det där blev minnesbete för mig. Jag insåg det att ja, i fantasin kan man ju få allt man vill ha. Och vad jag vill ha är svensk 1700-tal med lyxiga kulisser och obegränsat antal biroller. Full ensemble. Så jag försökte göra det. Det första jag egentligen ville läsa var någonting som var skrivet av någon som faktiskt levde på den här tiden. Och det här var ju ett sekel då det skrevs ymnigt med dagböcker, så det finns väldigt mycket material att tillgå. Det första jag köpte var amiral Karl Tersmedens memoarer i 5 band. Han var en ganska självbelåten herre som skrev väldigt mycket under frihetstiden främst. Men han fanns även med när Gustav III gjorde sin statsomvälvning. Och han var där när Bellman lärde ut Gustav Skål till pöbeln på Skeppsholmen. Helt fantastiskt. Och insikten av det är ju som något som kommer till alla som studerar historia. Folk då var ju som vi är nu. Om man tar höjd för att referensramarna historiskt och vetenskapligt och så vidare, religiöst, var helt andra. Men det är ändå samma gamla gnäll. Det är vem är kär i mig? Varför går det bra för alla andra idioter? Och varför uppskattas inte jag efter förtjänst? Hur ska jag göra för att bättre främja mina intressen och så vidare?
Jätteskön insikt som författare, eftersom det gav mig fria händer att projicera mitt eget känsloliv rakt in i det här fiktiva 1700-talet. Men ganska deprimerande i övrigt, tycker ni inte det? Vi har klyft atomen, men som sociala varelser har vi liksom utvecklats noll de senaste seklen. Jag är väldigt intresserad av ljussättning. När jag var lite yngre och sprang runt i Stockholms krogvärld så hände det ganska ofta att det kom fram civilklädda narkotikapoliser och lyste med ögonen med ficklampor. För att jag har ganska stora pupiller till vardags. Något som jag delar med min far. Konstigt. Det kanske är någon form av incest. Det förekom mycket back in the day inom adeln. Sen blev jag alltid friad med en gång för att pupillerna reagerar uppenbarligen på ljus. Men uppenbarligen så behöver vi mycket ljusinsläpp i min familj. Och jag har alltid varit väldigt intresserad av belysning och tänt mycket lampor hemma och så här, fruktansvärda elräkningar. Så det stora essän som jag läste hette Ljus och mörker på 1700-talet och var en del av så här, signum svenska kulturhistoria. Och med allt det här med talgdankar och fyrstickor och vaxljus och gatlyktor så det var då det liksom lossnade för mig hur man såg saker på den tiden. Som jag inbillar mig i alla fall, eftersom allt det här är helt godtyckligt egentligen. De lägst hängande frukterna, mina damer och herrar, inom svensk sen-gustaviansk skönlitteratur är mordet på Gustav den tredje och biroller av Bellman som dyker upp i olika sammanhang och säger gärna något förnumstigt sådär på krogen. Så jag ville försöka undvika det här och valde året 1793 som är året efter mordet på Gustav den tredje. När Svenska Deckarakademin långt senare ringde och berättade att jag skulle få debutantpris för den här boken så kollade jag upp lite vilka som tidigare fått det här priset. Och det visade sig då att exakt 20 år på dagen, 20 år tidigare, så gick priset till en bok som heter Den motsträvige kommissarien av Lennart Lundmark som är en kriminalhistoria som utspelar sig i Stockholm 1793. Så det finns ingenting som inte är gjort förut. Jag valde det här året för att säkert kan ni er gustavianska historia som ett rinnande vatten, men i korthet så Gustav III ställde till med krig med Ryssland på ett väldigt innovativt sätt. Han gick till sin operakostymör som fick sy upp ett antal kosackuniformer som svenska soldater fick klä sig i och sen attackera sin egen postering vid finska gränsen. Och vips hade Ryssland förklarat krig mot Sverige. Och vad skulle stackars Gustav göra annat än att försvara riket? Det var ett tämligen misslyckat krig som pågick i några år. Man hade hoppats på att bara ro över Östersjön och respektive segla då med örlogsflottan från Karlskrona och inta Sankt Petersburg. Man hade lite otur med tajmingen då. Den ryska Östersjöflottan skulle vara i Turkiet. Det var den inte. Man träffade delar av den på vägen dit. Låtsades som att det regnade, sköt salut åt ryssarna som väl fick i hopp om att de skulle tro att det var någon form av övning kanske, vad vet jag. Så att Sverige fick ett varmt välkomnande i Finska viken och kriget gick väldigt dåligt tills bara slutstiden återstod. Svenskarna numerärt jätteunderlägsna, invallade i svensk sund, uppankrade och då började det blåsa lite och sen blir det storm och svenskarna kan sikta med sina kanoner för att de ligger för ankar. Ryssarna kan det inte och när den dagen är slut så är hela ryska Östersjöflottan förintad och svensk militärhistoria största framgång genom tiderna ett faktum. Men vi vann ingenting på det här kriget utan förutom att Gustav III fortsättningsvis under sitt korta välde lät sig avbildas i rustning på porträtt som en krigarkonung. Men det kostade jättemycket, landet var ruinerat. Och det här var då till slut det som ledde till mordet på Gustav III. En konspiration inom adeln, eftersom de var de enda som fortfarande satt på pengar så satsade de på att dränera dem så mycket som möjligt och till slut fick vi nog. Även om vi redan var ruinerade till följd av en anfader till mig på 1600-talet som var lite glad i spriten som lyckades förverka en av Sveriges största förmögenheter under sin livstid. 78 går det gods. Men jag är inte bitter. Så
Vad som hände 1793 var att polischef Liljensparra, som utredde mordet på Gustav III, och stackars Ankerström då, som ensam fick bara hundhuvudet för den här konspirationen som var så stor så att alla insåg att det var bäst att bara låta bli och nysta i den. Liljensparra blandades i maktvakuumet efter Gustav III. Kronprinsen var omyndig, så det var en förmyndarregering på plats. Liljensparra misslyckades med det här och fick åka till Pommern istället. Han blev förpassat i exil helt enkelt. Under 1793 så dök det upp en polischef som hette Norlin som bara satt på den posten mellan januari och december 1793. Och jag tänkte att det där kanske jag kan utnyttja till min bok. En liten alternativ historia till vad som hände där. Anledningen till att han fick sparken står att läsa i en annan dagbok från den här tiden. Hedvig Elisabeth Charlottas. Hon var då hertig Karls, Gustav IIIs yngre brors fru. Som var grundligt försummad vid hovet. Föreföll väldigt förtroendeingivande, så alla kom gärna till henne och berättade allting. Inte ett ont anande om att hon skrev ner allt det här i sin dagbok som belades med ett 50-årigt öppningsförbud efter hennes död. Men sen dess, det är en enormt bra källa till allt skvaller. Där står det läsa att Norlin fick sparken för att han var en hedlig kar. Och det var inte vad som efterfrågades av polischefsämbetet under den här tiden, utan det handlade mer om att man skulle jaga de som satt upp smädeslappar på husknutarna och bar sig åt. Sen, det är lustigt när man skriver om historia, för när man läser väldigt mycket så hittar man verk som är skrivna till vad som förefaller var extremt hög kostnad för upphovsmannen, men som helt fallet i glömska idag. Jag började gå runt mellan antikvariat och sondera deras Stockholmianavdelningar och köpte allting som handlade om den här tiden. Och där hittar man massa konstiga monografier. Och när man läser förorden och ser några personliga reflektioner över hur det gick till när det här gjordes, så är det ofta väldigt gripande historier. Jag har en enormt konstig sak som heter Ordbok till Fredmans epistlar till exempel. Där några människor har förutsatt sig att göra ett lexikon på varenda ord som förekommer i Fredmans epistlar. Jättekonstigt. Och den första redaktören för det här, han dog på bokstaven M. Och den färdigställdes sen av någon annan. Och det här var ju ingen kioskvältare, det kan jag inte tänka mig. Gunnar Rudstedt har skrivit en monografi om Långholmen som också är källa till Vävarnas barn av Per Anders Fogelström i väldigt hög utsträckning. Jag hittade den här på Renells antikvariat osprättad, så ingen har ens liksom bemöts att läsa den här boken. Och den är helt fantastisk. Och just det här året, 1793, min bok är skriven i fyra olika delar i omvänd kronologi. Jag tillhör en generation som är uppfostrad av Quentin Tarantino, så att det här föll sig naturligt för mig. I den mån folk inte gillar min bok, vilket för all del står varan fritt, så ser jag just hur de här delarna hänger ihop och varför de är berättade som de är. Det finns en brittisk serieförfattare som heter Alan Moore, som är den närmaste jag kan komma en favoritförfattare. Han har skrivit en enorm serieroman som heter From Hell, som handlar om Jack the Ripper. Som är löjligt historiskt väl undersökt. Och i sitt förord till den boken så nämner han en annan bok. Douglas Adams kanske ni känner till, Lyftenskatt till galaxen. Han har också skrivit en annan serie böcker som inte är lika kända. Som heter Dirk Gently's holistiska detektivbyrå. Och den här holistiska detektivbyrån, för att lösa ett brott så måste Dirk Gently också lösa hela det samhälle i vilket brottet har begåtts. Och det var Alan Moores utgångspunkt för att beskriva det viktorianska England i From Hell. Och det är också min utgångspunkt när jag försöker beskriva så mycket som möjligt, eller åtminstone olika delar av 1700-talssamhället, för att ge en helhetsbild över ett samhälle där den här typen av saker kunde förekomma. Men just 1793 beskrivs väldigt utförligt i den här boken av Gunnar Rudstedt. Det här var inget jag visste på förhand. 1793 fanns det en hel ensemble på plats på Långholmens spinnhus som bara väntade på att någon skulle skriva en roman om dem. Spinnhusinspektören
heter spinnhusinspektorn Hans Björkman. Han låg i vild fejd med en försupen präst på spinnhuset som heter Neander, som bötfälldes av hovet för att han använde ett sånt vokabulär i sina svavelosande skrivelser om att den här förbannade Björkman borde avsättas och det snaraste. Och det fanns en vaktmästare som hette Petter Pettersson som hade fått sitta. Han hade slagit ihjäl ett spinnhusjon som inte ville gå upp den dagen på grund av feber. Och för det fick han sitta 2 veckor på vatten och bröd och sen var allt bra. Så fick han återgå till tjänst. Och alla de här människorna hatade varandra och gjorde allt vad de kunde för att motarbeta den andra. Så perfekt för mig. Man har det ganska väl förspänt idag då som historisk författare för att så mycket källmaterial är digitaliserat. Jag drömde ju om att få gå till Kungliga biblioteket. Jag har en sån tweed-kavaj med läder på armbågarna som mer eller mindre enbart köpt för att gå dit. Men det fanns nästan inget behov. Det hände vid 2 tillfällen att jag fick gå upp i den här fantastiska lässalen där man får lämna ID och inte får använda bläckpenna utan får låna en blyert och sådär. Och får en sån här kedja inklädd i tyg som man kan lägga över boken så man ska liksom talla på den för mycket. Fantastiskt för mig. Jag ville bara så här high-fivea alla andra i tweedrockar. Men det var mer vardag för dem. I alla fall. Så... den mest bizarra detalj som jag kan komma på under mitt arbete var just, jag satt med Rudstedts monografi mitt i natten ute på landet. Min höggravida fru låg och snarkade i sängen bredvid. Och han har en liten detalj om då Hans Björkman. Hans Björkman fick det här jobbet som spinnhusinspektor i kraft av att han var passionerad operasångare. Det var lite så här det funkade i det gustavianska Sverige, att man, precis som att Bellman fick en position vid nummerlotteriet bara för att försörja sig, så blev då högsta hönset inom svensk fångvård blev då en bas på Stockholms opera. Hans paradroll står, en sån fantastisk detalj i den här monografin, hans paradroll under 1780-talet var Hercules i Glücks opera Alceste. Och bara genom att googla lite så kan man hitta Johan Henrik Källgrens svenska libretto till Alceste och gå igenom hela rollen Hercules och tänka att ja, det kanske finns några... Man kan kanske tänka sig att han står på Dekis 1793 och sjunger några av sina gamla arior med sin en gång så fina röst. Och kanske finns det något tematiskt i hans gamla paradroll som skulle passa just den scenen som är lite ödesmättad. Ja, det gör det. Och så kan man sitta på Spotify och lyssna på Alceste samtidigt. Och jag menar, en sån detalj, det är ju ett ögonblicksverk idag. Men stackars Per Anders måste ju... Ja, jösses, man måste lägga ner arbete. Sen ett problem. När man skriver historiskt blev jag varse när ingen ville ge ut den här boken. Det lätt blir för mycket historia. Man tror att man är på folkbildningsuppdrag. Man hittar jättemycket detaljer som man blir förälskad i och jättegärna vill dela med sig av. Men boken har ett begränsat omfång och allt det här sker någonstans på bekostnad av andra saker som kanske driver läsningen i högre utsträckning. Och den här boken blev refuserad av alla. Och i den mån jag fick... jag vet inte om ni har blivit refuserade någon gång, kanske? Jag vet inte. Ja, man kan få, det finns grader i helvetet. Man kan få ett mejl där det står tack men nej tack. Obstetta mejl går jag att besvara. Detta efter att ha väntat då i 3 månader på så här, verkligen, nu kommer det snart. Men den bättre formen av refus är ju då ett lektörsutlåtande där manusgruppen faktiskt har låtit någon läsa hela ditt manus och sen får vederbörande lämna ett utlåtande. Och de är så snälla så att de ger dig det här utlåtandet även om de inte tjänar någonting på det. Och jag fick med tiden ganska många sådana och de var samstämmiga. Så det var ganska lätt för mig att sluta med till att det kanske finns en poäng här. Och mitt manus var 25% längre än vad det borde vara. Och allting var en blandning mellan då historiska detaljer och den typen av så här muskler man jättegärna vill spänna som debutant. Det vill säga, jag ska verkligen beskriva den här solnedgången som ingen har beskrivit den för. I en halv sida. När jag står och pratar om den här boken så händer det efteråt att någon räcker upp handen och
frågar vad handlar boken om? Och jag brukar hantera det genom att läsa upp en recension. Som egenskap författare så har jag blivit varse att det finns inget lagligt sätt för mig att hindra folk från att tycka precis vad som helst om min bok. Så jag citerar följande från bloggen Läsvärd eller inte. Året är 1793 och på källaren Hamburg har palten Kardell supit sig redlös. Han blir väckt av rännstensungar som säger att det ligger en död person i fatburen. Kardell följer med ungarna och drar upp liket. Det är ett lik utan vare sig armar och ben och ungarna får order att springa efter stadsvakten. Polismästaren skickar bud till Cecil Vinge och ber honom att försöka ta reda på vem den avlidna är. Den här boken är riktigt dålig och jag kan inte tänka mig att författaren hade blivit utgiven om han hade haft efternamnet Svensson. Så jag kan bara säga tack och lov för adliga konspirationer inom förlagsväsendet i Sverige. För nu tog det bara 5 år att få den utgiven. Annars vet man aldrig. Tack så hemskt mycket. Stort tack, Niklas. Tackar. Det verkar finnas en röd tråd här idag. Pontus Wasling, hjärnforskaren i Mosse, han hade fått stryka bort halva boken för att få den utgiven. Så det räckte med 25% i det här fallet. Ja, vad skönt. Det finns möjlighet att ställa någon fråga om det är någon som lurar på något. Du har ju kvar all det här plusmaterialet och så. Gör du någonting annat med det? Ja, delar. Jag kan ställa en bättre fråga till mig själv som jag brukar få. Varför är din bok så hemsk och äcklig? Frågar de ofta. Och dels har det väl att göra med den typen av berättelse som jag vill berätta. Och det är ganska personligt. När jag var liten så var jag irrationellt rädd för mycket. Helt utan anledning. Men en annan del av litteraturens stora magi är att vi kan hantera starka känslor i en säker miljö. Så jag läste mycket skräck, vilket gjorde att jag lärde mig hantera det här. Och så blev väl boken lite därefter. Men sen var ju den här tiden väldigt äcklig. Det finns väldigt mycket detaljer som faktiskt är för hemska för min bok som jag har valt att avstå från. Vill ni höra? Ja. Ja. Känn på den här. Det här är ur en monografi om Allmänna barnhuset. Där man började då, istället för att bara uppfostra barnen på barnhuset så skedde en reform 1785 där man började utakkordera barn. Men sen kom det kom klagomål, väldigt lakoniskt uttryckt i den här boken i en mening eller två. Där det stod att klagomålen bestod i att barnen hade och spred veneriska sjukdomar. 1700-talet. Tack för den frågan. Bra. Tusen tack. Tusen tack än en gång. Vi avrundar med en applåd. Tackar.